Rally på börsen, oljebolag faller tillbaka när marknaden agerar på eldupphöret mellan USA och Iran. Kommer intresset för hållbar energi att få förnyad kraft? Välkomna till Börslunch. Det är onsdag den 8 april. Stockholmsbörsen är upp nästan 4%, 3,5 i alla fall på breda index. Idel börsgärde att smälta tillsammans med Johanna Kull, kär gäst tillbaka i studion numera på DNB Private Bank förstås. Och en ny gäst i form av Nader Hakimi Fard som är förvaltare på Storebrand. Tänkte vi ska prata förnybart, men det allmänna sentimentet idag är ju enastående starkt. Någon reflektion över det? Nej, det är ganska väntat efter vad som hände i natt att oljepriset bland annat faller. Så att den reaktionen är väl ganska väntad, tycker jag. Johanna, om inte annat är den kanske starkare än vad man hade kunnat tro, jag vet inte. Ja, men lite. Det är ju som att alla problem är helt bortblåsta nu. Och det ska väl bli intressant att följa upp. Vad innebär ett öppet Hormuzsund? Är det liksom lika många fartyg som tidigare eller vad innebär det? Men det är klart att det är positivt att de pratar med varandra, att det är den här vapenvilan och kanske att fler länder var involverade i den här förhandlingen som visar på att det ändå finns ett tryck från ganska många länder och många krafter att få till något mer varaktigt. Ja, och spännande också att se, vi kommer att prata mycket om förnybar energi och hållbarhet idag. Jag funderar lite på så här, är det en kris som behövs för att man ska få in kapital åt det här hållet? Alltså, det kunde man ju se vid Rysslands invasion av Ukraina, att det blev ju en rad åtgärder i Europa som sattes in. Och man kan ju tänka sig att det blir samma effekt den här gången. Det var ju mycket som gjordes efter den gången. Och vi har ju redan sett vissa tecken på att det kommer bli så igen. I Tyskland så har man skyndat på aktionen av landbaserad vindkraft. Jag har sett UK som kommer, eller Storbritannien som kommer att också flytta fram nästa auktionsrunda för havsbaserad vind. Så att det händer ju saker och jag tror att det kommer fortsätta även framöver. Då. Om vi inte bara glömmer bort allting nu när faran är över och allt är perfekt. Ja, men det är precis som du säger, det har ju satt fingret på liksom vårt beroende, eller Europas beroende av stater som vi faktiskt inte vill vara beroende av och hur sårbara vi är. Så det är i den här beredskapstider, det handlar ju om vår beredskap och totalförsvar och så. Så jag tror inte att vi kommer glömma bort det, även om det börjar gå fartyg i Hormuzsundet. Det är lite temat för dagens diskussion tänkte jag, Nicke, men det händer en hel del på börsen också. Ja, exakt, för där kan man väl ändå säga att man blåser faran över. Och vi ser ju något av ett rally där tidigare nedtryckta aktier syns tydligast bland vinnarna. Dometic, Volvo Cars, Yubico återfinns alla i toppen på large cap. Mot strömmen defensiva Tele2 och Telia. Tele2 har fått en sänkt rekommendation från Nordea. Oslobörsen går också mot strömmen. Där så ser vi ju norska oljebolag bland annat falla kraftigt. Equinor tappar 13%. Och så har ju oljejätten Shell sänkt sin produktionsprognos för gas för första kvartalet. Den här nedjusteringen kopplas då till konflikten i Mellanöstern som påverkar volymer i Qatar. Den aktien är ner närmare 7%. Sen så får ju guld och silver något av en uppsving igen, Gabriel. Ja, och det drar med sig Lundin Mining bland annat och Boliden på Stockholmsbörsen. Även bitcoin handlades upp när jag kollade i morse. Avslutningsvis kan vi väl nämna att den amerikanska konsumenten verkar fortfarande längta efter Levi's Jeans. Det bolaget kom in starkt och höjde sin guidance igår efter stängning. Bra tillväxt drivet av högre priser. Aktien var upp 9% i den amerikanska för eller efterhanden. Jag lär mig aldrig det där riktigt. Tråkigt också, för jag skrev en påskkrönika om att det nog var läge att köpa norska oljeaktier fortfarande eftersom den här konflikten säkert skulle tröska på längre än vad man tror. Om 2 veckor kanske du har rätt. Ja, tyvärr är det ju så. Det är väldigt mycket varannandags sentiment på den här börsen. Men den sektorn vi ska prata om, förnybar energi, hållbara aktier i allmänhet, har väl gått rätt starkt även innan krigsutbrottet efter en ökenvandring.
Absolut. Senaste året så är förnybarsektorn då mätt med S&P Global Clean Energy Index upp 60% och i år är det väl runt 15%. Så det har ju hänt saker innan det här också. Hur är det med private banking-kunderna som du jobbar med numera? Ja, nej men det är klart att det finns ett intresse för de här aktierna. Drivet av flera skäl. Ja, men dels det här som vi har pratat om, att alla inser att, att energibehovet växer världen över. I primärt Europa och många delar av Asien vill man slå sig fri från det här beroendet man har. Så att det finns ju liksom väldigt många starka fundamentala drivkrafter som gör att man vill vara med på tåget. Men sen så är det ju också utvecklingen som oavsett om det är private banking-kunder eller retail-kunder eller vad vi pratar om för kunder, så är det klart att liksom en kursutveckling på 60% på ett år, det för med sig ett intresse. Ja, det ser vi också, att det är klart större intresse. Och jag sitter här idag så att det är väl ett tecken på. Ja, men hur ska man tänka då? Alltså, för vi har ju pratat om att liksom, vi hade ju hela hållbarhetstrenden, hela förnybar energi. Det gick jättebra 2020-2021. Sen så hade vi liksom Ukraina-kriget. Vi tappade helt fokus från hållbarhet i alla fall, men ändå så här, vi behövde behålla det här. Samtidigt om man tittar på hur beroende EU är idag av liksom all möjlig import av energi. Ja, men vi importerar ju 60% av vår energi. Och det är klart att det är ju inte hållbart i längden. Och det är därför den väckarklockan kom ju starkt efter Rysslands invasion av Ukraina. Och EU ökade kraftigt på liksom investeringarna i förnybart men också i fossilfritt. Det är den energiproduktionen som vi kan få fram på hemmaplan så att säga. Så vi ser ju fler länder som Polen, Frankrike, England, nu också Tyskland som ju för inte alls många år sedan helt stängde ner sin kärnkraft. Nu börjar prata kärnkraft igen. Också Sverige. Där är ju väl problemet att där är ju Sverige ett bra exempel på att det tar tid. Det är enorma investeringar som tar väldigt många år. Jag menar, vad var det vi hörde att spaden skulle vara i marken under den här mandatperioden? Ja, men där är vi ju liksom inte. Ja, det är någon månad kvar. Men så att det blir ju satsningar på förnybart just för att så här, en andel att vi till 60% importerar vi vår energi i ett läge där energi och elproduktionen förväntas alltså stiga jättemycket. Det är klart att det inte är hållbart. Dina tankar, Nader? Vi hade en bild uppe som flimrade förbi lite grann där vi sett cykeln komma och gå lite grann. Ja, exakt. Det var en bild på förnybarsektorn jämfört då med globala breda börsen och sen också globala tillväxtaktier. Vi ser förnybarsektorn nederst i bild där. Vi hade en period, om man delar upp det i 3 perioder, så hade vi en period kring pandemin där den här sektorn då steg väldigt mycket. Det var väldigt mycket förväntningar på allt som skulle hända och det skulle hända snabbt. De här förväntningarna ledde ju till extremt höga värderingar. Och det här kom ju kapp till slut då. Sektorn gick ner. Sen hade vi en period med när Ryssland invaderade Ukraina. Till en början gick förnybar bra. Sen kom inflation in i systemet. Finansiering blev dyrt. Så att den här sektorn då led igen. Och sen så hade vi den här perioden innan då, eller efter att Trump valdes, och det var väldigt stor osäkerhet kring vad som skulle hända med den här sektorn. Sen kom utfallet då i att det blev inte så illa som marknaden hade befarat, och än en gång ledde det till att Trump faktiskt blev en ganska bra president då för förnybarsektorn. Det är ironiskt. Om man lägger ett presidentraster så är Biden dålig för den här typen av aktier och Trump är bra. Ja, och det visar ju kanske också att det är inte så mycket vem som sitter vid presidentmakten som styr vad som händer, utan det är så många andra faktorer som inflation och finansiering och marknaden generellt. Och det är väl liksom en sån här fråga nu
man tänker att behovet ökar, alla inser sårbarheten och vi måste satsa. Samtidigt kan, om inflationen stiger till grund av de här högre energipriserna, det dämpar liksom något i Absolut. att det är så kapitalintensivt. Sen kan man ju hoppas att många av de här bolagen är bättre rustade då, efter den här förra omgången som inte var så många år sedan faktiskt. Så att det återstår att se, men jag tror att sektorn generellt är mycket bättre rustad idag än vad det var efter Rysslands invasion. Men och talar det då någonstans också för att den här uppgången kan fortsätta? Ja, absolut. Det tror jag. Och det är klart att sektorn har ju gått väldigt starkt nu. Det kan komma speciellt efter en sån här dag så kan det komma någon liten period där det står still eller går tillbaks något. Men jag tror att trenden är ju åt det hållet. Och tittar man då på hur det ser ut om vi tar de här 3 stora blocken. Vi har ju USA som nettoexportör, så utifrån energisäkerhetsfråga så är de i en bättre position. Och Kina som satsar väldigt mycket på allting egentligen, både förnybart och elektrifiering, värdekedjor och så vidare. Sen har vi då Europa som är någonstans mittemellan och väldigt sårbart. Och framförallt i Europa så tror jag att det här kommer leda till större utbyggnad av förnybart och förmodligen också kärnkraft på sikt. Men för Johanna, visst är det väl så att liksom elintensiv industri i Europa har mycket dyrare kostnader än USA och Kina? Ja, de betalar ju 50% högre pris för sin energi än USA och Kina. Så det är såklart att det är någonting som får en påverkan på ens konkurrenskraft. Och därför så måste man göra investeringar i energieffektivisering, energibesparing, men också i liksom energiproduktion. Och då är det ju det fossilfria som Europa kan investera i, och där det också finns liksom politiska mål kring. Nu inte det, vill jag säga. Jag tror ju mer på det här affärsmässiga som ligger i det än politiska beslut som är ett val bort från att ändras. Eller om vi pratar om EU så är det väl inte ett val, då är det väl liksom 17 val och lite olika utredningar. Men hur som helst så har ju Europa faktiskt ett mål om att 42,5% av vår energiförbrukning ska komma från förnybart 2030. Och där ligger ju de europeiska länderna inte alls. Sverige ett undantag med några ytterligare. Men vi är inte på väg dit. Det stiger, men det stiger för långsamt. Men målet ligger fast. Det bindande målet är 42,5%, men det uttalade målet är att man vill nå 45% till 2030. Så att det är klart att det måste göras stora investeringar. Och det ligger i företagens intresse. Som företagen som ju själva har egna utsläppsmål. Vad är den största utsläppskällan? Jo, men det är den energiförbrukning man har, energianvändningen. Men det är också en av de största kostnadsmassorna för de här, framförallt för elintensiva branscher. Så det finns många drivkrafter. Men blir det upp till företagen då att driva den här frågan och den här omställningen, eller vart? För jag tänker ändå att någonstans behöver politiken också samspela här. Absolut, jag tror politiken är absolut viktig, men sen är det politiken kan göra förutom, alltså, om vi inte pratar om liksom subventioner, det är också en sån grej som tillståndsprocesser har ju varit något som har saktat ner hela den här processen. Så att där kan man göra väldigt mycket, och man försöker väl inom Europa framförallt, eller EU, att korta de här tillståndsprocesserna då. För jag tänker typ havsbaserad vindkraft, apropå tillståndsprocesser, är väl liksom, har gått på ganska mycket motgångar. Ja, absolut, så har det varit. Men nu hade vi 10 länder som kom överens om att bygga rekordmycket då, till 2050 i Nordsjön. Nu är inte det... De har ju gjort en avsiktsförklaring att man vill göra det, men jag tror att momentum kommer vara starkare för sektorn än vad det var tidigare. För att det är ju precis som Johanna också var inne på, är att för Europas del, om vi ska producera mer energi inhemskt, så är ju förnybar en väg då. Så att, och det här är också ett läge där
priset för många av de här teknologierna har kommit ner väldigt mycket. Vi ser en kursgraf här på ett bolag som heter Cadeler som är verksamt just inom havsbaserad vindkraft. Exakt, och Cadeler har ju installationsfartyg för att installera turbiner ute till havs och det är ett specialiserade fartyg. Man är störst i världen utanför Kina idag. Och det här är då en del av man har ju läst det har varit väldigt mycket negativt kring havsbaserad vindkraft och mycket framförallt kopplat till USA, men det här är då också en nisch där det har varit flaskhalsar, något som också Cadeler kan då bemöta. Så att det utifrån det som vi pratar om ska hända framöver, mer utbyggnad av förnybart, energisäkerhet och så vidare, så är det en aktie som är ett innehav i vår fond och har varit det under en längre tid. Reflektioner från dig, Johanna, det går lite i modet. Vilka sektorer som anses vara liksom investeringsbara eller heta? Ja, ja och nej. Alltså, investeringsbara och heta, det är väl framförallt försvarsfrågan vi såg. Liksom ett tydligt skifte i att där gick många från att inte vilja investera till att sen absolut vilja investera. I övrigt så skulle jag säga att det har inte skett så stora förändringar i vad man vill och inte vill investera, utan det är ju primärt drivet av liksom vart se avkastning och så. Är liksom investerarkollektivet och era kunder mer eller mindre investerade av förnyelsebart till exempel eller sustainable investing Ja, precis. Det här är en rapport som Morgan Stanley har gjort på globala privata investerare. Och där ser de ju för det första att 88%, om vi kollar på individuella investerare runt om i världen, är very or somewhat interested in sustainable investing. Så att det finns ett stort intresse, och det här intresset i motsats till vad många tror har faktiskt ökat de senaste 2 åren. Så trots allt man hör om att du kommer inte ha något jobb kvar och hållbarhet är dött och hit och dit så är det ju inte så som verkligheten ser ut, oavsett om man går till investerarkollektivet eller till bolagen själva. Sen har det skett vissa liksom förändringar, vilket har varit sunt. Vi var inne på det tidigare, att där i nollräntemiljön, då var det väldigt mycket så här snabba lösningar. Man trodde att de investeringar man gjorde i väldiga tillväxtbolag, i vissa fall förhoppningsbolag, skulle rädda världen och lösa alla problem. Det var ju kanske inte liksom en sund förväntansbild. Den har ju tagits ner ordentligt till att vi nu kanske pratar mer brett och att det ska vara liksom integrerat på ett annat sätt. För jag är nyfiken också på, vi ser ju hur intresset ökar och har varit stigande under ganska lång tid. Samtidigt så funderar jag lite på att tidigare så kanske man investerade just i mer typen av förhoppningsbolag, brände sig lite. Hur är intresset för att också flytta kapitalet till den här typen av bolag, eller handlar det mer om att man hittar då bolag med liksom en bevisad affärsmodell där hållbarhet eller liksom den rena energin också är en del i ett större tema eller en större investering? Ja, det senare du sa, utan det är ju avkastningen. Det finns ju liksom inte ett grönt premium på det sättet. Jag menar, man investerar ju för att få en avkastning på sina pengar. Men det som jag skulle säga, oavsett, alltid när man pratar med förvaltare och så är ju det här någonting som är integrerat i förvaltningsmodellen. Ja, men jag tittar på risker och möjligheter. Och vilka stora risker har vi i närtid och under lite längre tid, och vilka stora möjligheter har vi? Och då är det omöjligt att inte se energitemat, både vad gäller risker och möjligheter. Men det stämmer som du säger, det gröna premien som fanns innan, det har ju försvunnit. Men nu kan man kanske prata mer om säkerhetspremie. Och det kanske är lite bredare då, och det här temat om hållbarhet också kanske bytt skepnad lite till att man pratar om resiliens och energisäkerhet och så vidare. Och det är ju lite bredare, men det behöver inte betyda att det är negativt för hållbara sektorer.
Du byter den gröna premien mot en energisäkerhetspremie. Ja, Defense. men vi har fortfarande kvar grundproblemet att bolag som Vestas, Örstedts liksom alltid åker på någon form av byggbolags-smäll. Att det inte går att tjäna pengar av andra skäl. Vi har en kursgraf på Vestas som just nu går bra. En längre graf är inte lika smickrande. Nej, exakt. Och Vestas gör ju väldigt mycket internt nu själva för att förbättra lönsamheten. Det är också ett innehav i fonden idag, har varit det under en längre tid. Man styr ju upp själva serviceaffären och den del som fokuserar på landbaserad vind är ju lönsam idag. Och tittar vi då också framöver, så det här är en sektor som en oro kanske också varit framåt att utländska aktörer ska komma in, framförallt kinesiska, och konkurrera med till exempel Vestas då. Men där ser vi att det görs försök till åtgärder inom Europa för att försvara den här industrin. För man vill inte att samma sak ska hända inom vindindustrin som hände inom sol då, där det totalt domineras av Kina. Och där tror jag inte faktiskt att vi kommer ha en chans att komma ikapp. Så att där finns ju absolut fördelar för ett bolag som Vestas och europeiska företag framöver. Och det är också kritisk infrastruktur, så att det kan ju vara en fördel för dem framöver. Ja, nej, men verkligen. Alltså, regionaliseringen har ju blivit på en helt annan nivå. Att man tittar över sina leverantörskedjor och ser vilka är det som har inflytande över det som är vår kritiska infrastruktur. Det märker man om man pratar med liksom startupbolag också, att de funderar på vart de har sina datacenter och vart datan lagras och så vidare. Så. Nu har vi inte pratat om datacenter alls, men det fanns ju liksom en energiefterfrågansdrivare redan innan den här konflikten som gjorde alla typer av energi. Och det är väl en av de drivarna som kommit på senare år som ligger i bakgrunden lite då nu, men den finns ju absolut där. Jag menar, vi ser ju liksom en mycket större efterfrågan på energi generellt framöver än vad man har sett tidigare. Vilket väl också är en av anledningarna till att det förnybara även ökar i USA bland annat. Exakt. Där det går inte att bara efter mer bara för ett datacenter. Fullt med vindkraftsnurror om man åker bil i Texas faktiskt, kanske man inte tror. Och så går tiden väldigt fort när man har roligt också. Det är en gammal visdom, den är sann även idag och Börslunch är slut. Men imorgon, torsdag, är vi tillbaka igen. Samma tid, samma kanal. Och Stockholmsbörsen har stärkts under det här programmet. Närmar sig 4% upp nu, faktiskt, vill jag bara flika in. 3,76 på Breda. Otroligt. Stort tack för oss. Och tack, kära gäster. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.